Fästingbussen är egentligen den första rullande mobila mottagningen i Sverige. Det är helt enkelt uppbyggt på samma sätt som våra fasta mottagningar, 3 stycken i Stockholm. Det vill säga vi har samma kompetens, bemötande och tillgänglighet. Vi har landställe på Utö, så att där finns mycket fästingar. Därför tänkte vi fylla på vårt vaccin. Vi var inne i stan och där var väldigt lång väntetid, så därför åkte vi hit och hoppades att det skulle vara kortare kö, och det var ju uppenbart. Att kompetensen finns med, det är en självklarhet. Och det innebär att läkare alltid finns med, vilket också Socialstyrelsen föreskriver. Och kunniga sköterskor, vana att vaccinera barn. Kokspagetti vill jag ha. Och sitter stilla, så inte mamma får spruta det. Och detta är just för att det ska vara en trygghet för patienterna att framförallt få en riktig, korrekt ordination. Dessutom så är det viktigt att detta journalförs som vilket patientbesök som helst. Personalen var vänliga, trevliga och det var snabbt gjort, så nu kan vi gå vidare ut i sommarvädret. Gick det bra, killar? Ja. Nej, det är väl mamma då som är lite rädd för slutet. I och med att vi har full kompetens så vaccinerar vi mot allt som finns på marknaden, så att säga. Dock efter noggrann individuell prövning, så att vi inte övervaccinerar folk. Ingen ska behöva bli vaccinerad utan att de behöver det. Mycket bra. Perfekt. När man ska iväg och storhandla så står ni här. Underbart. Ja,